Därför nu är det alltid svårt att vara sist ute. De har ju sagt en massa bra grejer. Men Camilla, Liberalerna, vilket fantastiskt tal de håller om arbetspendling. Tänk så innan så överens vi var om den. Den såg jag inte komma ner hit ikväll. Superbra. Naturligtvis ska kollektivtrafiken prioritera arbetspendling och gå där människor behöver vara på olika ställen. När man börjar jobbet och när man slutar jobbet. Superbra. Kulturen, det är viktigt för attraktiviteten för länet. Vi håller absolut med i våra program att vi antagit att självfinansieringsgraden för vuxna kulturkonsumenter måste öka. Den ska fredas för barn och unga. Hamnar vi i ett läge där vi måste välja mellan vård och kultur så är valet enkelt. Då får kulturen stå lite grann tillbaka.